Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Ingen kommer undan. Och idag har vi en gäst som jag har jagat på ett sätt. Jag är så dålig på att svara. Ja, jag har spammat och bara hallå, hallå. Men nu har jag dragit ut henne. Hi guys. Tvingat ut henne. Jag är livrädd. Vem är du? Isa Hössling heter jag. En liten sån tiktaker. Ja, bakis som ett as. Ja, jag somnar ju 7. Klockan är nu 12. Och jag såg det här i morse. Jag vaknade 8:30 och bara 2 timmar sen. Nu har jag kommit hem. Jag bara... Nej men alltså det var så... Alltså, och jag kände mig, alltså, typ lite taskig. För det kändes som att du bara så här, åh gud, hon kommer inte komma typ. Fattar du? Men jag vet ju själv att jag kommer ju komma om jag bestämmer. Och det är helt... Du är sjuk då. Jag vet. Jag mår inte bra. Och inte min lever heller. Jag tror att du har varit ute 4 dagar nu. Ja, det är... Torsdag, fredag, lördag. Igår, söndag. Där går gränsen. Där går faktiskt jättemånga gränser. Ja, en liten varningsflagga där va? Red flag. Red flag. Men jag har hört er att ni tycker att 5 pass är för mycket. Så du får 3. Okej. Okay. Så 3 frågor får du skippa. Om du skippar de 3 första och inte vill svara på 4:e, då måste du svara på någon av de 3 innan för att få den 4:e. Ja, så det är så här, om jag tycker att någon innan är typ lite mer okej, då kan jag bara gå tillbaka till den. Exakt, och svara. Okej. Okay. Det låter ju så bra. Dejtar hon någon? Jag dejtar ju en jävla del. Ja. Men väldigt många olika. Alltså jag träffar ju folk som att... Nej men gud, så här kan inte jag säga. Så här kan man inte säga. Men jag lever mitt bästa liv. Du har många på tråden. Men det är ingen som du dejtar liksom exklusivt? Nej, alltså absolut inte. Men vill du det? Nej, alla är ju vidriga. Ja. Alltså de är ju det. Du var en slatt. Ja, men ja. Det kan jag absolut... skriva i pannan. Slut. Vi kommer komma in på dina pappis sen. För då har jag en del. Livrädd. Så vi väntar med det. Hur lång är du? Jag är 86. Det är, alltså det är modellmaterial. Men gud, jag blir så glad när folk säger så. Det är långt. Det är jävligt långt. Alltså jag har ju aldrig varit med någon som är liksom längre. Nej, men det är sexigt. Typ en gång. Men han var dock en fitta. Så det var ju ingenting att ha då. Men är du längre än killarna du träffar? Ja, det blir ju jävligt svårt liksom. Ja. Dagens män är ju liksom inte så jättelånga. Men det är inget du tycker är så här... Alltså jag tror att de tycker det är lite jobbigare. Jag tycker inte att det är jättejobbigt. Men det är lite pondus att vara längre kanske. Det är ju typ det. Och det är sexigt. Jag har en fråga. Okay. Alltså för att sättet som du pratar på. Det är väldigt så här... Vidrigt. Nej. Ja men slay och du liksom pratar på ett annorlunda sätt. Ja. Gör du det alltid? Ja, det skulle jag väl säga. Så om du sitter på ett bankmöte, så bara... Okej, nej, då skulle jag kanske inte säga slay. Liksom. Det blir ju väldigt snuskigt. Annars? Ja, men du pratar alltid likadant. Det är ju... Det skulle jag väl ändå säga. Ja, det är ju ikoniskt. Jag lägger ju inte upp en liksom fasad på TikTok. Det gör jag inte. Nej, nej. Nej. Så om någon kommer fram till dig, då kommer du prata exakt likadant som du gör. Liksom. Fan, okay. Och sen typ gånger 7 i fyllan. Det kan jag tänka mig. Så det får man väl tycka lite vad man vill om. Men också purr. Vad kommer det? Eller men vad det är det? Det vet inte jag själv. Alltså jag vet, jag kan egentligen inte säga så här, bara okej, där hände det. För att det, ja jag vet inte, det bara hände. Så det bara kom? Det bara varit en grej och så liksom förstörde vi alla barns vokabulär. Det är faktiskt så hemskt. Jag ber om ursäkt hörni. Purr. Det här är kul, för här har ingen svarat på hittills. Så du kanske knäcker den isen. Och det är din body count. Men den känns ju helt sjuk att svara på. Ja, det är därför ingen har gjort det. Det vore lite kul. Fast det kan man inte byta. Alltså det är ju inte högt. Men svara då. Okej, men... 8. Bra, den första som svarar! Fy fan vad glad jag blir. Vänta. Det var så sjukt att säga. Men det känns som att folk tror att det är så mycket högre typ. Ja. Det känns som att folk tror att jag är helt galen. Så jag bara såhär, åh, ska träffa pappi? Ja. Men jag är verkligen så här. Alltså, jag är ju alltid den som bara, kanske nästa gång du har lite tur. Men gud vad sjukt, nu är du verkligen den första som svarar. Men gud, men vänta, det där var helt sinnessjukt. Kan man göra det? Ja. Jag är 20, jag lever mitt bästa liv. När var senast så låg? Igår. Det var igår. Klockan 7. Men gud vad klockan är 12. Ja, det var i morse. Månadslön då? Vågar du svara på den? Alltså det vet ju inte jag. Men du, har du bolag?
Jag har AB. Ja, och då, för det som inte vet, så tar man ju ut en lön oftast. Exakt. Och jag vet inte om du har samma eller om du tar olika. Alltså jag brukar ju, jag tar ju ut en och tänker jag så här, okej, men jag ska bete mig den här månaden. Och sen slutar det bara att jag måste ta ut en till. Alltså det är så här, ja, men jag kan liksom inte svara på riktigt för det är olika hela tiden. Okej, men om du... Så jag får väl dra min någon pass där. Okej, då kör vi första passen då. Hur mycket har du på kontot just nu? Och här skulle jag vilja tillägga att... Eller okej, vi börjar så. Hur mycket har du på kontot? Ditt vanliga, privata. Alltså det är ju inte mycket liksom. Men det är det som är så farligt med AB, det är så här... Tar de slut, då kan man ju ta ut en till. Alltså det är ju... Så just nu har jag 1500 bitkort. Okej. Så det var ju liksom inget att hänga i granen. Nej, men om vi går in på ditt företags... Kort då? Hur mycket har du där? Vågar du svara på det? Det kan man ju typ inte göra. Det kan, är inte det typ olagligt? Nej men gud, jag tror min mamma kommer bli arm. Pass! Mm. Då, man måste ju ha någon självrespekt. Man kan ju inte svara på allt som att man är någon nej, jävla... Nej, öppen bok. Nu sitter jag här som att vi sitter på typ Espresso House och myser. Ja. Alltså jag säger ju sjuka grejer idag. Vad höll jag upp? Jag har liksom sagt mitt body count. Ja, det är dock så bra. Alltså äntligen var det men, någon. Ja, men jag tycker att det är lite nice. För det känns som att folk tror att jag är helt galen. Så vi kör en pass på företagsgrejen då. Fast det där är dock lite elakt för det man följt fråga. Men det känns, alltså det får man säga sånt. Ja, det tror jag. Men vi kanske kan återkomma. Men gud, alltså vänta, jag kan inte vara med. Jag kan inte. Ja, vi passar på den då. Jag har ju varit helt psyk. Det här är 10 alltså. Ja, otrevligaste TikTokare. Alltså, men det kan man ju typ inte svara på. Nej, och då kommer du ta ditt tredje nu. Och då är det kört. Har jag passat 3 nu? Ja, eller ska vi inte räkna med företagsgrejen? Jag sa ju faktiskt mycket jag hade på kortet. Det är sant, du får det. Jag är snäll idag. Okej, men då har jag liksom 2 kvar. Men den här måste ju passa. Ja, men är det någon som du... Ja, det är absolut en jag vet. Eller jag tänker på. Och jag vet att hon har blivit nämnd förut i en sån här sammanhang. Är det en TikTokare? Eller är det en influencer, youtuber liksom? Väldigt oklart. Men finns det någon influencer, tiktokare, whatever, som du ogillar? Som du kanske inte har träffat eller någonting? Som du bara så här, nej, jag tycker inte om den här. För det var många som skrev en person som du tydligen har pratat om. Typ som de undrar varför du inte tycker om honom. Va? Ja, men det är ju han Emil. Ja. Men grejen är så här, jag sa, jag tror att han nämnde mig i någon video typ. Jag kommer liksom inte ihåg. Jag var ju digrak. Och då har jag sagt, då säger han att jag har sagt att han är shady. Men det säger jag på ett skämt. Alltså jag säger så här, lite shady typ. Alltså vadå? Det är inte så att jag hatar han som person. Nej, liksom. Nej. Så det vart liksom en stor grej av det där. Men också jag tror att du är ju väldigt oseriös. Alltså jag tycker att allt du säger ska man ju ta med en utan. Det ska man ju verkligen göra. För det, och det har folk svårt att förstå ibland. Ja. Det är så här, alltså verkligen ta allt. Mycket ironi. Verkligen. Ja. Inget emot han verkligen. Högsta du tagit betalt för samarbete och lägsta. Och lägsta? Mm. Lägsta var väl typ alltså när man var så här ny. Och typ så här, då, vissa skrev och bara, oh my god, du får de här gratisprodukterna. 5000 typ. Ja. Och man bara, va? Typ så här, man bara, och det här kanske jag gick i typ så här, ettan på gymnasiet. Så det var så här, då var, alltså man var ju, ja. Man bara, men gud, då kan jag gå ut. Alltså det är så, man var ju helt tyck. Så då skulle jag väl säga, jag har väl typ tagit typ 10. Men du har aldrig gjort gratis samarbeten? Tror jag faktiskt inte att jag gjorde det. Nej. För vill man ha någonting, då går jag och köper det liksom. Ja. Så nej, jag skulle inte säga att jag aldrig såg det liksom värt att få någonting. För, ja. Ja, och högsta då? Kan man se det? Ja, du behöver inte säga vilket företag. Nej. Men bara summan liksom. Men jag tycker, ja okej, okay, alltså folk kommer ju bli... Det kommer ju bli en grej. För jag vet att någon sa det förut och så gjorde de ett så här klipp så här och bara typ klippte in så här att typ sjuksköterskor och så här sjukvården att de jobbar röven ja, av sig och typ får... Och det är ju det står ju inte jag för heller liksom. Nej, nej. Jag tycker de förtjänar mer betalt. Gud ja. Så jag kommer ju ändå inte tacka nej till ett sånt här liksom. Okej, men jag fick 210 för en TikTok en gång. Skojar du med mig? Nej. 210 000. Ja, för en TikTok. Det är... Och sen var jag tvungen att dela den på Instagram. Nej, men det är det sjukaste jag har hört i hela mitt liv. Det är faktiskt helt sjukt. Det är sjukt. Oh my god. Var det värt? Ja, alltså videon gick ju så här att spela in. Men de fick liksom så här lite, det var inte bara det, de fick typ så här... De fick materialet typ och fick använda det och lägga, fattar du? Ja, jag fattar. De köpte liksom rättigheter. Alltså man tänker, fattar du sjukt det? Men det är jättesjukt, det är jättesjukt. Alltså hur långt det tar att spela in samarbete? Kanske 10 minuter, en kvart typ. Mm. Alltså skämtar du? Vet du hur sjukt det är? Det är jättesjukt.
What the fuck, Lisa? Alltså, bra jobbat, säger jag. Mm. Nej, men jag är så tacksam. Det är mina följare som har... Vad sa du? Det är ju på grund av mina följare. Liksom. Ja. Och det är ju verkligen så. Ja. Och jag kommer ju aldrig ta dem för givet. Nej. Bra. Jag älskar ju dem. Mm. Vem är jag inte? Nej, men jag känner att jag har en speciell relation till mina följare. Mm. Vi har liksom, det känns som att de unnar mig saker i livet. Jag är ju väldigt frispråkig, så att det blir liksom som att vi har en vänrelation. Ja, exakt. Det är så vackert. Mm. Det är det. Jag är typ, alltså så här, på lives, där har man ju, där har jag liksom ändå haft alltid typ visningar. För att jag låter som en man. Så att folk går ju loss när jag öppnar käften. Liksom. Men får du mycket hat? Ja, det får jag väl. Men jag skulle ju absolut inte säga att på något sätt tar åt mig det. Det är så jävla sjukt. Det är jättesjukt. Alltså, det liksom brinner av. Ja, det var men av bra kommentarer. Alltså, det är liksom så här, jag kan ligga och gråta för att det är så fint ibland. Så ja, det är väldigt skönt. Ja. Alltså hatkommentar, alltså det är så här, det bara flyger förbi. Ja, är det mest killar och tjejer? Det är ju mest killar. Men det är jobbigare när man får av tjejer. Mm. För att det är så här, man bara... Håller jag med om. Ja. Men du, alltså hur kan du inte ta åt dig? För att jag vet inte, jag har tänkt på det här. Ja. Men jag liksom... Ja, jag vet inte. Alltså det bara rinner av verkligen. Det är helt jag, liksom, jag kan sitta och läsa, alltså scrolla hatkommentarer så här och bara... Alltså det är så här... Och inget... Alltså det är så här, jag bara... Rör inte min. Alltså jag kan tänka typ så här, bara, vad är det för psyk? Ja. Alltså det är så här, hur kan man störa sig så mycket på en människa de aldrig har träffat? Mm. Som de bara ser på en video. Egentligen är det fakta. Det är ju helt sinnessjukt. Det är så här, vem uppfostrade de här? Mm. Har du någon gång alltså, kontaktat någons förälder? Alltså om du ser att det är ett... Nej, men grejen, det blir ju så svårt på TikTok. För på TikTok är det ju bara anonyma. TikTok men är också hemskt. Det var en gång, det var typ en kille som typ skrev hat på DM. Och så gick jag in på hans profil, då hade han taggat sin tjej i bio. Så jag skrev till henne bara så här, förlåt, vad har du för vidrig kille? Åh, fy fan, vad pinsamt. Ja, visst. Oh. Det var lite iconic. Ja, faktiskt. Mm. Och hon svarade ju så här, hon bara, fy fan, alltså jag skäms så mycket. Alltså, vet du, det här snacket som de hade efter, det är allt jag vill höra. Det hade jag velat haft med i den här videon. Ja. Fast vissa tjejer är ju också så här, bara, åh, så skäms de, men som tal ändå inte ens typ. Nej. Så det hade ju lika gärna kunnat vara. Jag hoppas att han fick en lavett den dagen. Alltså verkligen. Han ska verkligen, alltså så här, något sjukt, typ så här, bara... Jag kommer komma hem till dig och sprätta upp det. Alltså, men det var så här, det var något så här helt sinnessjukt. Och jag bara så här... Alltså jag är rädd för han. Jag är rädd för hennes skull. Alltså, alltså det är så här... Vad gick det fel där? Ja, så. Det där är helt jävla sjukt. Love that for her. Play. Nu kommer vi gå in på någonting som jag i alla fall inte har uppfattat att det har pratat så mycket om. Mm. På TikTok liksom. Och frågan är, jobbar jag som att gå ut som transsexuell? Grejen är att jag har ju aldrig alltså behövt gå ut med det typ. Mm. För alla har ju alltid trott att jag har varit en tjej. Alltså hela mitt liv. Alltså alla har ju alltid liksom... Men alltså när jag var liten, folk kallade mig alltså hon hela tiden. Och det var så här, det har bara varit så naturligt. Ja, så du bara hade liksom komma ut? Nej, alltså verkligen inte. Och mina föräldrar har verkligen bara så här... Alltså de har fattat på en gång och så har de liksom inte ens gjort en grej av det typ. Mm. Så jävla skönt. Ja. För att jag vet inte, det där snacket känns typ jättejobbigt att ta. Mm, mm. Alltså jag tror många liksom hoppar över det. Man får inte ringa när jag sitter och skämmer ut mig själv. Så jag är jättetacksam över det. För jag vet, alltså det är ju så många som har så mycket jobbigare verkligen. Och det är så hemskt att det ska vara så. Okej, jag har ju fått en liten uppfattning också. Och många andra att du är lite så här, lite narig typ. Ja. Och då vill vi veta vad det sjukaste du har gjort i sängen är. Nej. Gud, alltså det är verkligen inte sjukt. Alltså det är väl typ så här. Men gud, alltså vänta, va? Men det är väl typ så här. Suga kuk. Alltså, men det är ju... Men typ, alltså... Fast igår var jag lite galen. För jag nämnde ju att igår hände det. Alltså nu kommer folk tro att jag är en jävla slatt. För att det är så här, igår var senast. Det är så här, det låter som att jag gör det här hela tiden. Men jag vill bara säga att jag har varit den an. Alltså till igår. Hur lång torka hade du? Typ ett år, alltså. Oj! Nej, men okej. Ett halvår. Alltså, per minut överdriva. Men alltså verkligen. Ja, mm. För att det är så här, jag får en ick av alla. Och jag vill, alltså så här. Jag hatar ju det här, bara kom. Kom. Mm, mm. Det är samliv. Samliv. Alltså när folk, alltså det där, det är så här, då blockar jag. Ja. För jag vill typ kolla på film bara.
Jag vill ha en pappi och kolla på filmen bara. Sen kanske han kan få en liten överraskning sen. Alltså det är... Men gud! Okej, okay. Så. Vad var frågan? Ja, igår, som sagt. Alltså jag har ju ingen gardin än, för jag är nyinflyttad. Och jag hade tänt hemma hos mig. Och jag har ju grannar mitt i... Alltså fattar du? Oh det är så här... my god. Igår på eftermiddagen alltså. Ja, eller kanske klockan 7 på eftermiddagen. Mm. Då, ja men lampan var tänd. Det var mörkt ute. Mina grannar bor liksom mitt över. Min säng ligger precis i fönstret. Alltså det var så här... Alltså ångesten efter så det. Så de såg in? Jag fick ju panik. Jag bara, nu... Kim K, kände jag. Nu, imorgon på TikTok. Nej men fy! Då är det liksom... jag fick panik. Jag bara så här, vad fan? Jag låg ju under täcket såklart, men okej, gud. Jag säger så sjuka saker i den här videon. Det här är varför man inte ska spela in i video när man liksom fortfarande är full. Så, tog ju liksom senaste glaset klockan 7. Det är så jävla sjukt. Alltså det är så jävla sjukt att du ens sitter där lite under, jag fattar inte. Det är lite strong. Ja, jag hade bangat. Jag hade bara, du, jag har... Och det värsta är att jag mår ju bra. Det är jag mår verkligen bra. Det kommer sen. Ja, det kommer sen. Och då, alltså då vill inte jag heta Jesus längre. Och det vet jag alla, för att det är liksom 4 dagar som kommer. Ja, uff. Uff, studentveckan. Ja. Alltså verkligen. Gud, folk kommer att tro att jag är alkoholist. Det är jag inte. Jag älskar bara att ha kul. Raderar du dina hatkommentarer på TikTok? Nej, aldrig. Så allt är kvar? Ja. Vissa blir så här bortfiltrerade. Ja, precis. För att de är... Ja. För grova. Verkligen. Så ja, men nej, jag tar verkligen aldrig bort. Men det är också så här, det är ju typ bra för algoritmen att få hat. Mm. För att det är så här, folk kommer svara på hatkommentarerna och bara så här, fy fan. Och det är så här, folk, om de hatar mig, då kommer ju de likea den här hatkommentaren. Och då kommer det ju bara bli så här, exponering. Alltså du har sådana pannben. Viral. Jag fattar inte. Viral. Det är de som ger mig mina samarbeten. Mm, dina 210 000. Vi var inne på det här lite. Du har ju egentligen svarat på den här frågan. Okay. Och det är när du kände att du var trans. Mm. Och det var det ju sen var... du bara... Alltså jag typ... Pytte. Ja men verkligen. Alltså jag har ju aldrig känt något annat. Nej. Verkligen. Har det varit jobbigt någon gång? Ja men det är klart. Mm. Någon gång har det varit jobbigt. Men det är så här... Jag är väldigt bra på att bara skaka bort sånt verkligen. Alltså jag är väldigt bra på att bara... Och sen har jag ADHD också. Så det är så här, om det är någonting jobbigt... Sen ser jag en kul TikTok och då är jag glad igen. Ja, alltså det är så här, man bara, nej, verkligen. Och normalt. Men verkligen. Så det kan vara ganska skönt. Men det är också så här, blir man arg då? Ja. Då blir det hål i väggen. Alltså, på ett sätt. Vad fick du betalt för att vara med i Good Luck Guys? Kan man säga det? Jag tänker att du kan ju säga en summa mellan typ... Mellan 100 och 200. Okej. Okay. Mm. Så det var, men jag tycker typ, ja... Okay, det var underbetalt. Men det kan man inte säga, det kan man inte säga. Nej, men det tycker jag inte. Nej. Men... För det var ju en kul grej att vara med på liksom. Ja. Nej, det var det absolut inte. Det var vidrigt. Men ja, PTSD. Men alla de här grejerna ni gör typ nu, när ni ska sova i djungeln. Ja. Gjorde ni det på riktigt? Ja, vi sov ju i de här hyddorna liksom på riktigt. Så ni hade inget annat ställe så här, att det bara såg ut som nej. Det? Nej, nej, nej. Så allt var alltså, det var ju, ja, det var det värsta jag varit med verkligen. Men den här hunden, var den så här vakthund? Den där hunden var ju en gatehund. Jaha, så det var ingen som vakthund. Antagligen hade typ rabies. Då vaknade vi alla. Alltså, eller ingen kunde sova för att det var ett skrik från bakom våra hyddor. Och då var ju det den här hunden. Nej. Och 2 andra hundar. Som åt upp en apbebis. Skämtar du? A good luck guys. Och fy fan! Ja. Alltså jag tänker, min toxic trait säger att jag hade klarat det. Men jag hade men det hade du nog. Men du hade nog haft det också tufft alltså. Ja, jag är väldigt alltså, folk, alltså, jag tycker att det är klippt som att det är någon kul lite så. Ja. Det ser ut som att det är med i Bolibompa och kör Lilla Aktuellt typ. Mm. Alltså det är så här, man bara, va? Alltså det var det värsta jag har gjort liksom. Jag fattar det. Och första tävlingen, den ser du jättemysig ut. Alltså den ser så här, åh kul. Vilken var det? Den här hinderbanan typ. Ja. Alltså jag höll på och typ, alltså jag har aldrig varit så död i mitt liv efter. Nej. Jag var så trött. Alltså det var... Men ni åt ingenting heller? Så som det, det enda vi åt var ju typ ris. Och det var ju typ en deciliter om dagen. Men hur kunde inte ni kollapsa? Nej men vi gjorde ju det. Alltså, jag gick och ner typ så mycket. Svimma. Jag gick ner för mycket. Tycker du att det är jobbigt när någon säger ditt namn du hade innan? Ni är bäst, står det. Vad gulle. Alltså grejen är att nej. Men är det inte lite störande? Och bara jo det är ju verkligen bara störande. Det är så här. Ja.
vad vill du? Du är jävla tönt liksom. Mm. Lite så. Visar, folk har typ jag... svårt att acceptera grejer. Alltså, men det är bara... så, alltså beter. Det är inte så jävla svårt att bara låta folk leva sina liv. Som jag låter er hata mina videos liksom. Alltså, exakt, alltså helt ärligt. Man bara, come at me. Nej men, ja, alltså, nej, det tycker jag inte. Det är, så här, det är inget jag skriker om liksom. Men, nej. Ja, jag blir mig väl inte. Hade jag tyckt att det var jobbigt hade jag väl döpt om mig till något så här. Victoria. Alltså det är så här, då hade det ju varit något helt annat. Mm. Jag vill ändå liksom ha kvar. Ja. The part exakt. Of me. Exakt. Hur gamla är dina pappis som du träffar? Ja. Alltså folk tror att det är pappor. Ja, liksom det är ju inte. Det är ju inte pappor liksom. Nej, ingen har ju barn. Men ja, alltså. Jag har väl absolut träffat någon som är 28 en gång. Okej, men då var det inte så farligt. Nej. Fan, jag tänkte typ om 40. Okej, men de är alltså, ju de är äldre. Verkligen inte så gamla. Nej, men ingen över 30. Det kan ha hänt någon gång. Kanske typ så 31. Men gud, de är ändå gamla. Ja, jag är ju 20, så det är ju... ändå 10 år typ. Mm. Slay! Men det är också så här, ja. Men vad är din det är tid? Allt mellan liksom typ 20 till dit. Ja, så det var ju, nu sa jag verkligen det äldsta. Ja, liksom. Ja. Mm. Min typ är ju utländska män. Då vet ni, alla pappis. Alltså blonda, blåögda. Ni är så vackra. Och jag är en av er. Alltså verkligen. Men jag vill inte vara tillsammans med min bror liksom. Alltså, där går min gräns. Alltså jag vill, ja. Vad kostade din näsoperation och varför gjorde du den? Den kostade... Det kan man ju säga. Ja. Jag vet, jag kommer inte ihåg om det var 77 eller 87. Men runt liksom. Mm. 80. Och du var väl inte nöjd med den? Du var väl därför eller? Ja, alltså jag har verkligen aldrig känt att den passade mitt ansikte. Nej. Och nu i efterhand, alltså... Alltså jag kunde, alltså innan om någon tog en bild på sidan på mig, alltså då jag gick in i väggen liksom. Mm. Alltså det gick ju inte. Och det är så hemskt att det ska vara så, verkligen. Men det var det. Och ja, det är verkligen det bästa jag gjort. Alltså jättenöjd är jag och det... Ja, alltså jag ångrar inte en sekund. Jag har sett många på din TikTok typ i början när du gjorde den och bara, det är inte ens någon skillnad och skit. Det där är ju bara positivt dock, tycker jag. Jag ser ju skillnaden. Och det är ju jättebra att ingen annan gör det egentligen. För det är ju jag som, jag ville ju gjorde det för min skull. Jag gjorde det för att vara lite mer bekväm med mig själv liksom. Verkligen. Så det där är ju bara, jag blir bara glad när folk säger så. Men sen var det någon som typ bara så här. Alltså fy fan vad onödigt att lägga pengar på det där. Alltså det är ju ingen skillnad. Det är så här, då gjorde jag typ en video och bara så här. Din pappa älskar min näsa så det kan vara tyst. Alltså det är så här. Det är så här, alltså jag fattar inte. Nej, alltså den här grejen med att folk ska bry sig så jävla mycket om saker. Mm. Det är så här, varför brinner du för att jag amputerar näsan liksom? Alltså det är så här. Nej, men jag fattar liksom inte. Nej, jag vet, det är helt sjukt. Det är typ fascinerande. Ja, det är hur folk kan vara så jävla arga. Ta det lugnt hörni. Då avslutar vi med sista. Livrädd. Ja, men innan det så har jag en annan fråga som jag kom på nu. Okej. Okay. För att jag såg din fina väska. Mm. Vill du visa upp den? The gorgeous bag. Alltså det här är det finaste jag har skådat i mitt liv. Nej. Och då undrar jag... Var... Den här köpte jag när jag kom hem för Good Luck Eyes. Gjorde du? Ja. Ja. Jag hade PTSD. Jag bara... Måste undra mig något sjukt nu. Och så bara... Bam! Men vad är det dyraste du har köpt som är... Alltså inte liksom lägenhet, bil och sånt. Alltså mer... Jag hyr min lägenhet. Så den är inte ens köpt. Okej. Okay. Mm. Näsoperation. Alltså. Ja. Och utan den då? Då är det väskan kanske. Min telefon är ganska dyr. Utan den då? Min säng var asdyr. Alltså den var... Alltså... Var den dyrare än väskan? Samma. Den där kostar... Gud, jag delar med mig av så mycket. Men det kan man också bara kolla upp. 17. Oj. Ja. Sängen kostar typ 15. Bara ramen runt. Oh my god. Men det är också det enda... Alltså jag har ju liksom... Jag valde ju den sängen. Och då tänkte jag så här, okej. Okay, jag kommer köpa den sängen. För att det var det vackraste jag sett. Men... Då väntar jag med matbord. Så jag har ju verkligen bara en säng. Och en Dyson-dammsugare. Just nu. Alltså det är så här. Man bara, hur mår? Prioriteringarna. Men det var så dammigt efter 2 veckor. Jag flyttade ju för 3 veckor sedan. Och det har ju liksom samlats lös hår. Så att jag, ja. Jag tänkte så här, jag bara. Jag måste ju ha en Dyson för att få bort det här nu. Som det dyraste av det dyraste också. Men jag tänkte så här, den kommer jag kunna ha hela mitt liv. Och jag bor i en etta. Så jag kommer inte ha plats med liksom en stor bomb dammsugare liksom.
Och den de där är de bästa, de där. Den är så bra. Mm. Alltså jag älskar den. Mm. Det är kul att dammsuga med den. Och den har en jättekul lampa. Som man ser när det bara... Laser. Oh my god, så värt. Livrädd för mig själv. Hur mycket kostar den där? Den är skitdyr. Nej men den... Ah, nej, alltså det här störde mig så mycket. Det här... Nej, alltså vänta, jag kan inte tänka på det. Jag blir så irriterad. Jag köpte ju den för typ en vecka sedan. För 8. Nu är det ju... Alltså nu kostar den 6. Man bara, fy fan. Och det var så här, det blev dagen efter. Oh. Jag fick hem den. Åh, fy fan. Ja, alltså jag bara... Du tänkte inte vänta. Och... Men jag kunde verkligen inte. Nej. Alltså det är så här, det var verkligen halva kalufsen på golvet. Alltså min pappa var hos mig, han bara, alltså vad är det här liksom? Alltså det var vidrigt. Då kör vi finalfrågan. Exposa något stort om dig själv. Tvär stort. Någonting som ingen annan vet. Någonting som liksom... Ja, det ska inte vara så. Jag färgar håret en gång. Utan det ska vara... Men gud, det här måste man ju få tänka på lite. Ja. Man har ju massa saker, men det är så här, man kommer ju inte på dem nu. Men det är bara att tänka. Nu känns det som att allt kommer vara jättetråkigt att säga. Mm. Nu är förväntningarna så här stora. Jag tänkte typ så här, bara, åh, jag har aldrig haft ett förhållande. Det är så här, fy fan vad tråkigt. Det var ju liksom inte ens tid. Men det är pissvårt. Jag har ju väl ett pass till. Ja, det har du. Jag vill typ använda den om jag inte kommer på. Man vill ju säga bara för att det är så här, det känns iconic att ha en pass kvar. Då har man liksom varit helt sjuk. Men jag kan typ inte säga någonting. Jag delar ju med mig av allt på min TikTok ändå. Idag kommer en storytime om pappin igår. Oj! Ja, så det är så här, jag filmade den i fyllan. Direkt när han hade gått. Och jag var liksom ledsen. Så då typ gjorde jag en video. Ja. Det finns inget du kommer på. Nej. Nej. Men då, du behöver inte ens ha ett pass. Om det inte är något du kommer på. Jag säger ju allt liksom. På min TikTok. Det kan väl vara att du aldrig haft ett förhållande då? Men det var det tråkigaste jag... Men vadå? Det var ju piss, det var ju inte tvärstort liksom. Nej, men det finns väl inget. Att du har begått något brott typ. Har du gjort något? Men det har jag sagt på min TikTok. Tagit droger? Nej, jag är verkligen så emot droger. Alltså det är ju så läskigt. Alkohol funkar så bra för mig bara. Det räcker där. Ja, då kommer vi inte på något. Sätter vi punkt där då? Vi sätter punkt där, hörni. Du gjorde jättebra ifrån dig. Gjorde jag? Jag sa så sjuka saker i den här videon. Nu var det exposat dig själv. Men gud. Okej. Okay. Men bra jobbat. Tackar. Det här måste ni vara nöjda med. Alltså, det måste ni. Jag har sagt sjuka saker. Ja, det har du. Alltså första gästen som har exposat sitt bodycam. Det är så sjukt. Jag hade glömt bort det. Jag säger ju allt annat egentligen. Är det mycket? 8? Nej, det är inte mycket. Nej. Kanske på någon som är 13 typ, men... Ja, nu är jag faktiskt 20. Någon kommer ju bara, fy fan vilken slarv. Alltså, ja, det är så... men vad fan, det finns ju alltid. Alltså, oavsett vad du säger. Vet du vad? Come at me. Jag blir viral med era hatkommentarer. Jag älskar ju sånt. Tusen tack för att du var med. Tack själv. Puss och kram, hörni. Puss.